Känner ni igen den här situationen? Det är morgon, jag ska till jobbet. Hela kroppen har vaknat, utom hjärnan. Jag behöver min portfölj, min plånbok och mina nycklar. Jag tar portföljen, plånboken och går ut till bilen. Om man får driva med åldrande. Alltså, vi måste ju svara ja på det. Ja, att vi gör det på något sätt. Ja. Jag kan nog tycka det är ganska okej om man gör det på ett snyggt sätt och liksom inte ser åldrande som något negativt. Ja, för det är ju mycket som är positivt med åldras. Att man blir lite lugnare och man behöver inte anstränga sig för att tillfredsställa alla andra hela tiden, utan man kan vara lite mer cool och laid back och sånt. Som man egentligen borde vara. Precis, hela från livet, början. Men man har inte. Nej. Jag är ju ung och hetsig än. Ja, precis. Jag tar till mig det gott. Ja, ganska snart så kom jag på att det fattas någonting. Då tar jag med mig portföljen och plånboken in igen. Då händer det oförklarliga. Plötsligt så står jag som i ett vakuum. Och trots att jag står mitt i mitt eget hem så vet jag inte vad jag är. Och absolut inte vad jag gör här. Är jag på väg någonstans? Men i så fall vart? Eller kom jag precis hem? Men var har jag då varit? Jag kan ju inte ha haft roligt eftersom jag är nykter. Ja, bilnycklarna, bilen. Jag är på väg till jobbet. Och sen är det ju ofta bra att få skratta om man har krämpor och ont lite här och var som man kan få när man blir äldre. Så har det ju, skrattet har ju en väldigt välgörande effekt på just sånt. Jag tror att den här föreställningen tilltalar alla åldrar av samma anledning. Att du behöver inte tvunga, alltså man åldras ju också mellan man är 20 och 30 och man är 40. Alltså det sker ju hela tiden. Och även om Claes pratar om äldre människor i många fall så kan ju jag då som är yngre känna igen det i min mamma eller i min mormor. Efter cirka 3 kilometer så kommer jag återigen på att det fattas någonting. Portfölj. Plånbok. Jag lägger ifrån mig nycklarna för att ta plånboken. Och så håller det på hela förmiddagen. Ända till jag kommer på att jag kommer aldrig hinna till jobbet innan lunch. Så det är lika bra att jag äter hemma. Eller så konstaterar jag faktum. Det är lika bra att jag blir hemma idag eftersom det är söndag. Ja. Att det stämmer så bra. Jag har min fru är sån eller min man är precis sån. Fast kanske de själva är det också. Jag tror det är det som är så starkt med detta. Att man ser det. Det finns till och med en replik i föreställningen som är du ser inte alltid hur tidens tand lite diskret gnager på dig. Du ser det lättare hos andra. Och det tror jag är centralt. Mm. Sen tror jag också att det är väldigt bra att få skratta åt såna här saker som kan vara lite jobbiga. Alltså, just att kroppen inte hänger med. Förlåt, visst fanns det att säga nu då? Just det. För min del så är det första gången som jag är ute på Riksteaterturné. Och jag tycker att det ska bli jättekul. Vi åker ju från, jag tror att Kristianstad är den som ligger längst söderut och Kiruna är den som ligger längst norrut. Det ska bli jätteroligt att få komma till de här olika platserna och möta den publiken. Oh, jag tror ni kommer få det fantastiskt roligt. Ja. Jag får inte åka med, men ja. Nej, det är synd. Ja. I alla fall så gick jag på toan och satte mig där på sitsen. Ja, min fru har sagt in mig att jag ska sitta ner när jag kissar. Jag har lite besvär med ryggen ibland och då har hon sagt att det är bättre att du sitter ner så du slipper lyfta något tungt.